Nu kommande lördag 2 mars med start klockan 13.00 är det vernissage på Köpings museum. Den här gången är det en bildutställning med rubriken Kurj, minnen från en järnväg, och handlar förstås om den anrika Köping-Uttersberg riddarhyttans järnväg. Det är en fin samling av bilder som berättar om en svunnen epok, om hur arbetsförhållanden kunde te sig för sådär en 100-150 år sedan. Utställningen pågår fram till den 29 maj. Det är bilder ifrån mestadels kan jag säga Riddarhyttans hembygdsförening, men det är även bilder från vårt arkiv och från Köjs arkiv. Den här järnvägen, den är ju ganska, ja, inte om jag ska säga känd, men om, alltså, alla vet ju om den här järnvägen så att säga. Så att, det är ett intressant ämne. Ja, det är drygt 150 år sedan den första delen av den anrika järnvägssträckan invigdes 1866. Då mellan Köping och Uttersberg och under namnet Köj. Banans huvudsakliga syfte var transporter av gods från de många bruk och gruvor längs Hedströmmen ner till Köpings hamn för vidare transport ut i världen. 1911 slogs Köj samman med Uttersberg Riddarhyttans järnväg, då under den nya beteckningen Kurj. Till järnvägen knöts också nya bispår från gruvorna i Källfallet, Bäckgruvan och Leklockan. Persontrafiken längs banan blev viktig för de boende längs Hedströmmen med omnejd. Och toppåret 1945 reste över 150 000 passagerare med tåget längs banan. Men då ska man också ha i åtanke att det var i anslutning till kriget. Den 31 augusti 1952 gick det sista officiella persontåget längs sträckan. Transportverksamheten pågick däremot i princip under hela banans livstid. Men i takt med ökade driftkostnader och minskad malmbrytning kom banans betydelse att minska kraftigt. Och 1969 revs den sista sträckan, spåren mellan Kolsva och Köping. Året innan hade också det mycket vackra stationshuset i Kolsva tragiskt nog jämnats med marken. Det var ju en livsnerv. Det var ju så. Jag menar, det var ju den du tog det med. Dels så transporterar du ju gods med den från Riddarhyttan ner hit och tvärs om. Bodde du i Kås, för till exempel, du kunde åka till hit, du kunde åka uppåt, du kunde åka, ja. Min pappa, han åkte till tandläkaren i Kås, va? Med Köj, när han var liten. Så att, det var ju så man tog sig. Även om det mesta idag är minnen blott, finns fortfarande spår av den gamla järnvägen kvar. Stora delar av banvallen går fortfarande att skönja, varav en del idag är cykelväg. Stationsområdet i Uttersberg med stationshus och kringliggande byggnader och funktioner finns kvar, liksom en hel del andra byggnader, såväl stationshus som banvaktarstugor längs sträckan. Och inte att förglömma de samlingar av föremål, lok och vagnar som förvaltas av Köjs museiförening i Köping. Och så finns det då en fantastisk bildskatt, varav en del nu alltså ställs ut på museet. De berättar ju en massa historia, berättar om händelser, personer, platser, stationer. Det är ju, ja, jag skulle nästan vilja säga svunnen tid, men jag tycker det är fantastiska bilder, de är jättefina verkligen. Det är ganska charmigt det här med ånglok och hur, alltså, titta hur de jobbade, alltså kroppsjobbar. Här bär man slipers med liksom kropp. Kroppen, här är inga hjälpmedel här, utan här arbetar man och verkar med kroppen. Det var alla det alltså. Ja, verkligen. Om man tittar man på bilderna, jag menar, de här, det är vinter och de har en overall på sig, de har inga kläder knappt. Det är ju, men alltså, jag skulle ha frysit ihjäl om jag var dem, men ja, det var en annan tid. Men i nutid väntar alltså vernissage på lördag med en pampig invigning. Vi kommer att ha kulturskolan här som kommer att inviga, men förhoppningsvis någon järnvägsmarsch eller någonting sånt hoppas vi dem. Så det, de kommer att spela det, och sen kommer de ha en liten minikonsert också, spela själva då. Mm. Och själva föreningen då, kommer de att finnas representerade? Ja, de kommer hit i full uniform har de sagt. Sen vet jag inte hur många de blir då, men att de kommer.